Håll i dig och återupplev de mest minnesvärda ögonblicken från Hannah Montana. Skratt. Tårar. Du kanske grejar det här, men... Snälla, säg det inte. Överraskningar. Det är faktiskt så att jag och Miley är samma... Födda i samma tecken. Gör dig redo för den sista veckan av den sista säsongen av Hannah Montana. Ja! Varje dag klockan 10:07 på morgonen och igen klockan 20:04. Bara på Disney Channel.